hitting that much. You've already looked these off. Come, Nexus. Nexus, här har du ju. Ja, men tjena. Tjena, Gilla. Så det är en rolig kille det här. Hej. Välkommen.
Det räcker, ni kan bara stå där. Ja, voilà. Då kan vi gå hit. Så, det är samma promenad. Här motionerar vi. Och hallon kopplar sådär, så det är något annat som kommer att komma ut. Varsågod. Thank you.
Jag vill bli av med allt ord och hållet. Det är klart. Mario, ta fram leksaken.
Vad sa du? Ta fram leksaker. Ja, vi har ju haft det, men han vill inte. Nej, då så.